10 som är förslag till försäljning av del av fastigheten Bromölla 11 kod 23. Och ärendet är att förslag förelägger att Bromölla kommun säljer del av fastigheten Bromölla 11 kod 23 och Bromölla förslag till köpavtal redovisas. Och kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige att Bromölla kommun säljer del av fastigheten Bromölla 11 kod 23 till Jan Eriksson på Fasanvägen 8 från 9521 Bromölla enligt upprättat förslag till köpavtal. Köpavtalet är då undertecknat av köparna. Kan vi därmed anse även tillräckligt förut? Så har jag och den har varit skett. Det var Åke Hammarstedt och det efter Magnus Persson. Ordförande presidiet, ledamot övriga. Här är det ju så då att den här marken har arrenderats av den tidigare arrendatorn från 1991. Och innan dess så har marken nyttjats utan kontrakt. Man har betalat 3 000 kronor i arrendekostnader per år. Tidigare arrendator meddelade då i slutet på 2012 att han inte ville arrendera marken längre. Och att han visste då någon som skulle överta. Förvaltningen har då träffat den nya arrendatorn för att förvissa sig då om att det stämde. Och sen blir det en diskussion om den här huset på den här markbiten så att säga. Och det har varit diskussioner hit och dit om den här. Arrendatorn vill ju då givetvis, han vill bygga något nytt. Och det är väl så att han vill givetvis inte bygga på ofri grund, vilket innebär då att han vill köpa den här biten. Men samtidigt då så kommer han ju att ta över så. Den marken vi pratar om är ju, ska vi se här, den marken här va. Och det här är då den tidigare arrendatorns hus som då är fallfärdigt och måste rivas. Och vad han vill då är att köpa detta för att inte behöva bygga på ofri grund. Men sen är ju tanken då att han ska, det framgick inte på kommunstyrelsen, men tanken är ju att han ska arrendera resten av marken precis likadant som den tidigare arrendatorn gjorde. Så att alternativet är ju i så fall att han arrenderar alltihop så att säga. Men frågan är om man är intresserad av att bygga på mark som man inte själv äger. Så att, och då är arrendatorn villig att betala det här priset 10 kronor per kvadratmeter som vi har för mark som vi inte kan använda till någonting annat. Så att jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Då var det Magnus Persson, Sverigedemokraterna. Herr ordförande, presidium och övriga. Jag har inga problem med att kommunen säljer mark. Men då ska alla som är intresserade ha chans till att få bjuda på den marken vi ska sälja. Sen får vi inte glömma att nämna det att kommunen har erbjudit han ersättning för det rutlet som står där. Man för detta arrendatorn. Det är här siffror på att han blir erbjuden 70 000 för det rutlet. Som är med bara för att få en ström och vatten. Så den summan får också sättas i fokus till hela. Så då tycker jag, då faller ju den teorin. Och sen är det bara så vi behöver inte göra diskussionen så långt för att jag tycker detta faller under kommunallagen. Andra kapitlet, paragraf 2, likställdhetsprincipen. Kommuner och landsting ska behandla sina medlemmar lika. Väljer vi att lägga ut en mark till försäljning till en enskild person och inte någon annan får bjuda på den, då följer vi inte den paragrafen. Så att jag ökar på återremiss för det är helt enkelt för ett brott mot kommunallagen. Då är det Leif Pettersson, Vänsterpartiet. Jag ordförande och övriga.
Ja, den här marken, den vill vi ska läggas ut på anbud. Precis som ni gjorde när ni fällde träd i kommunen för några år sedan. När ni staplade upp i lika stora högar där intresserade fick så att säga komma och lägga sitt bud på det. Självklart är det han som har den här stallbyggnaden, har några kronor för den här. Och jag vet inte om det här 70 000 är motiverat eller det kanske är rätt eller det är kanske fel. Det kan inte svara på. Han har ju dragit in el, han har dragit in vatten. Så markpriset här borde ju ligga högre än tidigare. Det var min snabba reflektion. Så jag ökar på återremittering av det. Tack. Ska vi se Åke Hammarstedt. Det här är ju mark som ligger under arrende idag. Det är ju inte så att det är ett markområde som vi plötsligt har bestämt att vi ska sälja och att vi kan gå ut på anbud med det. Utan det är ju så att där finns en arrendator redan och den arrendatorn har ju rätt till marken så att säga. Och sen är det ju frågan om, vill vi sälja den eller vill vi att man ska fortsätta och arrendera? Det är egentligen det som frågan handlar om. Det handlar inte om att gå ut och begära anbud på marken. Utan antingen så blir det ett arrende på hela området fortsättningsvis precis på samma sätt som det är idag. Eller också säljer vi en del av det arrendet så att säga till honom beroende på att han vill bygga en ny byggnad på den delen som han givetvis själv vill äga då samtidigt. Och det är väl inget oskäligt pris, 10 kronor för mark som vi överhuvudtaget inte kan använda till någonting. Så att jag yrkar fortfarande bifall till kommunstyrelsen. Tack, då var det Magnus Persson som är den. Ja, ordförande, du pratar emot dig själv och här. Du säger antingen ska vi sälja den eller ska vi arrendera ut den. Men vi ska tydligen bara sälja den till en person. Fler personer får inte vara med och bjuda. Det är det jag har gjort mig på länge. När vi vet tar beslutet att sälja marken så ska vi få ut bästa möjliga och att ingen annan är intresserad av den. Är det något jag tror på så är det hästagårdar. Jag har försökt köpa några stycken gård och hålla på med mina hundar. Jag har aldrig haft en chans i nyaste buddelning för hästafolket har alltid mycket mer pengar än hundfolket har. Så det där köper jag inte. Vi kan göra en bättre affär. Och sen vill jag också, de här pengarna som han får för Rucklet när vi löser ut Rucklet, han har dragit in el och vatten. Jag nämnde siffra på 70 000. Det står inte någon handling ingenstans. Jag tycker det att det är synd att kommunfullmäktige får ta del av det, för det ska ju också läggas in i priset. Men det blir inte så många kronor kvadraten när vi har betalat han 70 000 för den befintliga byggnaden. Då var det Åke Hammarstedt som kör honom. Att reglera det här, det är ju egentligen 70 000, vet jag inte, det vet jag inte alls vad det är taget ifrån. Men det har ju inte egentligen med ärendet att göra. Utan den regleringen mellan kommunen och den tidigare arrendatorn, det är ju en sak som inte ligger i detta ärendet så att säga. Och det är väl inte så att man från kommunens sida är intresserad av att betala en massa pengar för ingenting. Utan det är en pågående diskussion med den tidigare arrendatorn. Och sen är det ju så att marken, alltså det ligger ju för ett övertagande av arrende, det är ju så det är. Och det är ju inte aktuellt att sälja till någon annan, utan antingen, som jag sa tidigare, antingen så arrenderar han hela området precis på samma villkor som den tidigare arrendatorn. Eller också så har han möjlighet att köpa till den här biten. Det är egentligen det handlar om. Så det är ingen marknad som vi plötsligt kan säga att vi ska gå ut och sälja till någon som är högstbjudande eller liknande. Utan då blir det arrende istället. Fortfarande bifall till kommunstyrelsen. Tack, då var det Gert Rosenlind, Miljöpartiet. Och därefter Leif Ekström. Jag sätter en ära i att sätta mig in i ärendena ordentligt. Men jag måste erkänna att i det här fallet så har jag missat en sak, och det jag tänker på då, det är det förhållandet som Magnus Persson drog upp om
man kan göra så här enligt, alltså ur kommunalrättslig synpunkt. Så att för att jag ska känna mig riktigt tillfreds inför omröstningen så skulle jag vilja att kommunjuristen yttrar sig i ärendet. Klart slut. Tack. Då var det Leif Pettersson, Vänsterpartiet. Ordförande, en fråga var, är det helt uteslutet att bygga bostäder? Det är det. För mycket sten. Ingen sa någonting när det var mycket sten på Fällarsområdet. Jag var själv uppvuxen där borta. Det var sten på sten på sten. Men idag, de här maskinerna, så drar du upp dem som ingenting. Och jordhålan som är den som någon har snackat om det. Alltså det kan man fylla ut. Men idag det kan inga problem. Så att här har ni ju ett område att bygga på. Och sen äger ni marken. Då om igen. Men där har ni ytterligare ett stort markområde. Så bygg, mina vänner. Ja. Tack. Om ni inte vill Det var inga fler talare anmält. Då är det gått till slut. Så ja. Och då föreligger då bifall till kommunstyrelsens förslag av Åke Hammarstedt. Återremissyrkande har ju då varit av Magnus Persson och Leif Pettersson. Dessa yrkanden rätt uppfattade. Så ja. Och på din fråga, Gerhard Tosenäs, så har inte kommunjuristen något att tillägga utifrån detta förslaget. Och då får vi ställa om vi ska avgöra frågan idag eller vi ska återremittera ärendet. Och motivet till återremiss var, vi se här, det vill utreda då om det egentligen är rättsligt rätt gjort här och sen om det anbudsförfarande. Ja. Dessa motiv rätt uppfattade. Ja. Och då ställer vi först om vi ska avgöra frågan idag eller vi ska återremittera. Kan vi öka bifall till att vi ska avgöra frågan idag? Nej. Kan vi öka bifall till återremissyrkandet? Ja. Då finner jag att vi har ökat bifall till att vi ska avgöra frågan idag. Voteringen begär och ska verkställas och då får jag bifall. Justera objekt i voteringsomgång och då är det ja för att avgöra frågan idag och nej för återremiss. Alltså ja för att avgöra frågan idag och nej för återremiss. Och då får jag bifall. Sekreteraren förrättar voteringsuppdraget. Då börjar vi med Johan Larsson. Ja. Bo Widell. Ja. Elisabeth Stenberg-Michalski. Ja. Åke Hammarstedt. Ja. Åke Eliasson. Ja. Berit Lind. Ja. Conny Svensson. Ja. Britt Möller. Ja. Tommy Höppner. Monica Budinger. Ja. Kaj Stark. Ja. Camilla Gran. Ja. Joakim Engström. Ja. Mats Svensson. Ja. Alexandra Andersson. Lotta Hellström. Ja. Malin Friberg. Ja. Emma Ros. Ja. Rolf Mårtensson. Ja. Mats Jönsson. Nej. Sven-Erik Larsson. Nej. Elisabeth Radeklev. Nej. Marianne König. Nej. Elisabeth Knutsson. Nej. Gert Rosenlind. Nej. Gudrun Bengtsson. Nej. Ola Lorentzon. Nej. Daniel Gunnarsson. Nej. Mats Sjöström. Nej. Rickard Svensson. Nej. Magnus Persson. Nej. Mattias Åkerman. Nej. Susanne Svensson. Christer Hansson. Ja. Tomo Stenes. Ja. Lena Rosenberg. Ja. Sven-Erik Persson. Ja.
Leif Pettersson, Nej. Hans Forsberg, Ja. Finner vi att voteringsomgången har varit 25 ja-röster och 14 nej-röster. Och därmed har jag då återremissyrkandet på en minoritetsåterremiss. Och motivet var då att man skulle utreda det kommunalråd rättsliga läget där och sen då Anders förförande. Kan vi då ta det motivet till återremissyrkandet? Så ja.